Bibelkikaren.se välkomnar dig till Söndagspodden. Hej, vad kul att just du lyssnar på Söndagspodden. Vi som pratar är ett gift par som heter Thomas och Mia. Välkommen att följa med oss på en vandring genom världens mest spridda bok, Bibeln. Berättelsen om en felfri röd ko hittar du i fjärde Mosebokens 19 kapitel. Detta är vad som hände. Herren talade till Mose och Aaron och sa: "Detta är den lag som jag har fastställt. Säg till israeliterna att föra fram en felfri röd ko som aldrig gått under något ok. Ge den till prästen Elasar. Den ska föras utanför lägret och slaktas inför honom. Prästen Elasar ska ta en del av kons blod på sitt finger och stänka 7 gånger mot uppenbarelsetältets framsida. Sedan ska kon, dess hud, kött, blod och inälvor brännas inför honom. Elasar ska ta cederträ, isop och karmosinrött garn och kasta det i elden med den brinnande kon. Sedan ska han tvätta sina kläder och bada innan han återvänder till lägret, men han är oren fram till kvällen. Den som bränner djuret måste också tvätta sina kläder och bada, och han är oren till kvällen. Någon som är ren ska samla upp askan efter kon och lägga den på en ren plats utanför lägret. Där ska den förvaras av israeliternas menighet till reningsvatten för att rena från synd. Mannen som samlat upp askan efter kon ska tvätta sina kläder och vara oren till kvällen. Detta ska vara en beständig stadga för Israels folk och för de främlingar som bor bland dem." Gamla testamentet pekar om och om och om igen genom olika symboliska händelser profetiskt fram emot Jesus. Bibeln är ett integrerat kärleksbudskap till en förlorad mänsklighet. Guds räddningsplan fanns med i Guds beräkning redan innan han skapade vår värld. Eftersom Gud redan visste att mänskligheten skulle komma att falla. I första Moseboks 3 kapitel finner vi den första antydningen om att denna räddningsplan redan är på plats. Dagens bibeltext är ytterligare en av dessa texter som utgör en parallell till Guds räddningsplan, Jesus. Jesus är den profeterade Messias som dör för att rena oss från synden och dess konsekvens, döden. Vi kan se hur Jesu offer kastar en skugga över den röda kon som vi läser om i dagens text. Kon skulle vara felfri, precis som Jesus är. Kon skulle offras utanför lägret, precis som Jesus offrades utanför Jerusalem. Kons aska användes för att rena från synd. Precis som Jesu död blir det fullkomliga offret som renar från all synd och räddar oss från syndens konsekvenser. Hebreerbrevets författare såg tydligt denna parallell. Vi läser från det 13 kapitlet, citat: "Vi har ett offeraltare från vilken det som tjänstgör i förbundstältet inte har rätt att äta. Översteprästen bär in blodet av de slaktade djuren i helgedomen som syndoffer. Och djurens kroppar bränns utanför lägret. Därför led Jesus också utanför stadsporten, för att helga folket med sitt eget blod. Så låt oss gå ut till honom utanför lägret och dela hans smälek. Här har vi inte någon stad som består, utan vi söker det som ska komma." Slutcitat. Det var endast översteprästen som en gång om året fick gå in till Guds närvaro i det innersta rummet av tältet. Och då skulle det ske med blod som offrats för sina egna och folkets tanklösa synder. Vi blir lätt hemmablinda. Tänk att du och jag nu kan ha ständig kontakt med Gud och utgjuta våra hjärtan inför honom. Tack vare Jesus som är det nya förbundets överste präst. Vi läser vidare från Hebreerbrevet 9,
citat. Men nu har alltså Kristus kommit som överstepräst för detta nya förbund, med allt det goda det för med sig. Han har gått genom det stora fullkomliga tält som inte är gjort av människor och därför inte tillhör den här världen. En gång för alla gick han in med blod i helgedomen. Inte med blod från getter och kalvar, utan med sitt eget blod, och åstadkom en evig återlösning. Om nu blodet från getter och tjurar och aska från en kviga som stänktes på det orena kunde helga dem så att det till det yttre blev rena, hur mycket mer ska då inte blodet från Kristus rena våra samveten från döda gärningar, så att vi kan tjäna den levande guden? Kristus bar ju fram sig själv som ett felfritt offer åt Gud genom kraften i den eviga anden. Slutcitat. Ibland undrar jag om vi i vårt självfokuserade tid har tappat bort något. Förstår vi egentligen vad allt detta betyder? Vi har direkt tillgång till Guds tron och vi kan sända bönemissiler vart som helst i hela världen. Vi kan tala direkt med den som faktiskt bestämmer. Vi har våra egna potentater, ordföranden, generalsekreterare, styrelsemän, vd:ar, politiker, presidenter, riksdagsmän och premiärminister som alla tror att det har makt. Föga förstår det att så inte är fallet. För som ordspråksboken säger, citat, Herren styr kungens tankar som vattenbäckar. Han leder dem i den riktning han vill, slut citat. Och det av dessa makthavare som gör uppror mot Gud kommer att få ångra det. I psalm 2 läser vi, Varför gör folken uppror? Varför smider de meningslösa planer? Jordens kungar reser sig, makthavarna samlas mot Herren och hans morde. Låt oss slita sönder deras band, kasta av oss deras bojor. Han som bor i himlen ler. Herren hånskrattar åt dem. Sedan tillrättavisar han dem i sin vrede, i sin vredes glöd, förskräcker han dem. Slutcitat. Vi har direkt kontakt med den guden. Ingen kan då vara emot oss och segra när vi använder vår relation till Gud och jobbar för honom i den heliga andes kraft. Frågan som jag ställer till mig själv, församlingen och hela kristenheten. Vad gör vi egentligen av med denna direktkontakt med universums skapare och herre? Jesus sa till Petrus, citat, Jag säger dig, du är Petrus och på den klippan ska jag bygga min församling. Inte ens dödsrikets portar ska kunna besegra den. Jag ska ge dig nycklarna in till himmelriket. Allt du binder på jorden ska bli bundet i himlen och allt du löser på jorden blir löst i himlen. Slutcitat. Jag tänker att det är dags att vakna upp och börja använda vår relation till Gud och de nycklar som han har gett till församlingen. Gud väntar på att vi ska be igenom så att Guds eld kan falla över vårt land. Och vi på riktigt kan börja bärga den mäktigt stora skörd som han har planerat. Enligt den judiska traditionen ska det bara ha funnits 9 felfria röda kor genom historien som offrats i den reningsprocess som beskrivs i dagens bibeltext. Den medeltida judiska rabbinen Maimonides hävdade att den 10:e röda korn skulle vara ett tecken på att Messias snart kommer åter. Offret av den röda kvigan är en spegelbild av det som skulle komma när Messias blev det slutgiltiga offret på Golgata kors. Vi har just läst om prästen Eleazar som tar en del av kons blod på sitt finger och stänker 7 gånger mot uppenbarelsetältets framsida. På samma sätt utgöds Jesu blod på 7 ställen. Huvudet genom törnekronan, ryggen när han piskas,
händerna och fötterna genom korsfästelsen och till sist spjutet i sidan på Jesu kropp, där det kom ut både blod och vatten. När syndoffret senare bars fram i templet och blodet stänktes på altarets horn, så var detta en hänvisning till det blod som skulle bestänka korset på Golgata. När offerlammets blod därefter hälldes ut vid altarets fot, var detta en spegelbild till att Jesu blod skulle rinna ner vid korsets fot. Syndoffret togs slutligen emot utanför porten och det brändes utanför lägret. Därför var det också utanför stadsporten som Jesus utstod sitt lidande, för att han genom sitt blod skulle helga folket. Vi avslutar med att läsa från Hebreerbrevets 9:e kapitel. Om nu blodet från jätter och tjurar och askan från en ko som stänktes på de orena kunde helga dem så att de till det yttre blev rena, hur mycket mer ska då inte blodet från Kristus rena våra samveten från döda gärningar, så att vi kan tjäna den levande guden? Kristus bar ju fram sig själv som ett felfritt offer åt Gud genom kraften i den heliga ande. Be gärna efter mig. Käre Gud, jag tackar för ditt ofattbara offer för mina synder på Golgata kors. Förlåt mig för att jag ibland inte greppar det lidande din son gick igenom för min skull. Hjälp mig att nu ta emot kraften i Jesu blod och även använda den för att sätta andra fria. Helige Ande, led mig veckan som kommer. I Jesu namn jag ber. Amen. Det finns kraft, kraft, mäktig, underbar, ut i Guds lammets blod. Det finns kraft, kraft, mäktig, underbar, ut i lammets dyrbara blod. Vill du från syndernas börda bli fri? I blodet finns kraft, frälsande kraft. Vill över synden du segrar bli? I blodet finns underbar kraft. Det finns kraft, kraft, mäktig, underbar, ut i Guds lammets blod. Det finns kraft, kraft, mäktig, underbar, ut i lammets dyrbara blod. Vill du bli fri ifrån syndens begär? I blodet finns kraft, frälsande kraft. Kom till den flod som dig rening beskär. I blodet finns underbar kraft. Det finns kraft, kraft, mäktig, underbar, ut i Guds lammets blod. Det finns kraft, kraft, mäktig, underbar, ut i lammets dyrbara blod. Vill du åt Jesus hans ärenden gå? I blodet finns kraft, frälsande kraft. Vill du bland jublande skaror där stå? I blodet finns underbar kraft. Det finns kraft, kraft, mäktig, underbar, ut i Guds lammets blod. Det finns kraft, kraft, mäktig, underbar, ut i lammets dyrbara blod. Det finns kraft, kraft, mäktig, underbar, ut i Guds lammets blod. Det finns kraft, kraft, mäktig, underbar, ut i lammets dyrbara blod.